här en liten video på subben. Där har både mickengång, lineengång, lineutgång, satellitutgången, tre inbyggda slutsteg, separat volym för subben, liten equalizer med basisk kontroll. Ja, både mickengång, lineengång och stereo lineengång och stereo lineutgång. Och sen följer det naturligtvis med jordad strömkabel och haft med sånt på av knappen. Här sitter det en ringkännetroff och bakom nötkraftfull. Här har du stativpinne som du kan sätta i. Stativfästet upp till. Schyssta bärantag. Rejäla, väl, bra design. Här är ett riktigt bra 15-tums element som sitter i. Och sen är det två basreflexporter ner till. Och hela skapet som väger 27 kilo inklusive ytterkartong. Det är riktigt bra hörnbeslag. Ingen plast utan riktigt stor plåt. Och naturligtvis metallgaller också. Ja, väldigt mycket elektronik och bas och bra tryck för de pengarna. Och det är ingen skräp heller faktiskt. Det används till och med i studiebruk. Yes.